Mom Enough i samarbete med Plan International. Men även om jag skulle ha få en bebis nu, då skulle jag bara vilja så här, ligga hemma som en Waldorf kvinna och bara så här, vara med den alltid. Sanna, hur är det där med en till bebis? Mm. Du hade speciella villkor, förstod jag. Ja. Om det ska kunna bli. Jo, men jag har sagt då till min särbo som väldigt gärna vill ha ett barn till, att jag i så fall vill ha 1 miljon. och det kan ju låta helt sjukt. De flesta börjar ju skratta när de hör det. Men för mig handlar det om just den här... Vill du vara med i Let's Dance? Eller vill du ha babies? Ja, men det handlar om att sätta liksom föräldraskapet lite grann i perspektiv till vad man som kvinna förlorar på det. Rent ekonomiskt. För det gör man. Alltså jag skulle säga att man typ förlorar 1 miljon på, alltså på företaget såklart. Det är minst en årsinkomst som går åt till att fostra, föda, vänta ett barn. Och det ska man ha. Jag menar inte att det här är liksom att det kommer bli så här. Men jag tycker ändå att det är viktigt.